Abborrfemman presenteras av Baltic Life Jackets. Vi kompromissar aldrig med din personliga säkerhet. Darts, störst på småplock. Humminbird, premium ekolod för sportfiskaren. One Boat Network tar ditt fiske till nästa nivå. Minn Koda, ledande på elmotorer sedan 1934. Leech, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Ram Mounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Och av Sportfiskarna, stöd sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Mina damer och herrar, varmt välkomna tillbaka till Abborrfemman 2023. Nu är det dags att inleda dag 2 och teamen är på väg till sina fiskeplatser. Den första dagen var otroligt jämn och tittar vi på hur dagen slutade så kan vi se att teamjiggar.nu går in med en ledning i dag 2 med endast 2 centimeter före Team Upplev. Tävlingen har precis börjat och spelfältet är helt öppet. Kanske särskilt denna dagen då teamen får välja valfritt vatten. Ska någon lyckas sticka ut mot de andra, stanna kvar så får vi se. Nu kör vi igång. God morgon! Dags för dag 2 och Hemlig sjö. Vi är tidigt ute. Vi hoppas att vi är själva på den här sjön. Och vi hoppas på magiskt fiske idag. Absolut. Idag ska vi dra fisk. Ja, det är taget. Får vi 2,25 så är jag sjukt nöjd. 2,30 då är jag ännu nöjdare. Ja, taget. Let's go partner. Hej! Välkomna till episod 3, Abborrfemman. Så att det ska bli lite intressant. Det är ett mycket mindre vatten än vi fiskade på igår. Och lite mer strukturer med stenar, öar och lite mer fiska på. Alltså kasta mot. Än bara att titta på en äggklotsskärm. Så det blir jäkligt intressant. Häng på och håll på giganten. Ja, in i dimman Patrik. Ja, minst sagt. Minst sagt. Det är, vad kan det vara, 50 meter sikt. Vi får hoppas att dimman lättar lite idag sen. Ja, idag är det ju fritt vatten. Fritt val. Fritt val av vatten, ja. Ja, det ska bli intressant. Nu jävlar. Ja. Nu är vi på en ny spot. Ja. Eller nytt vatten. Ja. Vi är taggade till tänderna. Men tyvärr så är det ju 3 av de andra teamen som har hittat samma sjö. Det är lite tråkigt. Men vi måste jobba på trots det. Ja. Så häng med nu. Idag är det fritt val på vatten. Så vi har valt en mellanstor sjö. Men här finns det chans för stora fisk. Här finns det chans. Så nu kör vi. Nu kör vi. Vi kommer börja med Blade Jigs från Bite Obliques. Ja, jag kör en Wolf Creek Chat som trailer. Och jag kör en Bite Oblique Pope. Hoppas att det smäller direkt. Ja, nu kör vi. Den här sjön som har kommit till en norrländsk som är ganska liten. Den är ganska, liksom, har inte så mycket, det är bara sandbotten. Men den har extrema stora stenstrukturer. Och det är runt de här stenstrukturerna som betesfisken samlas. Och det är där vi ska jaga abborren. Nu ska vi leverera. Ja, jag hoppas jag verkligen. Hoppas att fisken är kvar bara. Ja, men det är den. Dags för första kastet. Jag börjar med en nädskalle och en liten mask från Bite Oblique. Den här är fylld med lite salt så att den här kommer ställa sig upp på botten, så kommer abborren och suger sig in. Och sen så krokar jag den förhoppningsvis. Vi börjar med en jigg från Bite Oblique. Kom igen, nu kör vi. Och som ni ser så är det en magisk morgon. Alltså det är riktigt fin morgon. Får hoppas att det inte påverkar fisken någonting. Att fisket är bra helt enkelt. Ja, fisk. Den är helt okej det. Den är? Ja.
Det tror jag. Ja, jag har också fisk. Ja, okej. Nej, Han var inte så okej. Han satt på tvären. Okej. Nej, inte så stor heller. Lossnade han och så sen hände det någonting. Så jag undrar om jag satt han i bakdelen på honom. Och såg du gäddan som kommer? Var det som var det? Han stod jag där eller? Nej, ingen speciellt stor, men han ville gärna ha den. 31. Ups. Första godkända. Då var våra team igång och det verkar hugga på hos Team Jiggar.nu trots den tunga dimman. Vi tar och ser hur våra eminenta skåningar inleder dagen. Jag tror det kommer komma upp betydligt färre fiskar, men betydligt bättre medelvikt. Det är, folk har ju valt vatten som passar dem bäst själv och uppenbarligen så är det ju mer än vi som gillar detta vattnet. Men det är uppe med tuppen och vi kör. Ja. Bättre. Ja. Är det? Ja. Lite bättre i alla fall. Ja, vi kan hova den. Ja. En gädda eller? Kan det vara? Ja, det måste det vara. Ja. En av de största abborren som någonsin har existerat. Ja. Det är det. Gött. Ja, det var ju inte riktigt vad man hade förväntat sig. Alltså man är ju lite, nerverna är lite halvt utanpå kroppen. Så ja. Det kändes precis som en abborre och hugget. Men lite väl tung. Starta med en Nejsborg nedriggad Nejsbo. Jag startar dagen med en Ribster Lucy. Se vad han kan ge här. Spännande, Patrik. Verkligen. Nej. Den var inte. Ja, den var inte stor. Dagens första. Den är 32. Jäklar. Nej, Vilket hugg. jag får inte fast dem med det. Nu fick jag, det är kritters alltså. Du fick en liten. Mm. Kritters. Oj. Det här är inget man vinner abborrfemman 2022 med. Nej, den där var lite... Men han var hungrig. Oj, de bara suger in det. Hej då. Men det är fisk här. Och vi såg stora. Oh! Vad händer? Den nappade. Ja. Men det där var en kritter. Det är roligt att fiska med Nedhead för de hugger så frenetiskt. Jag tror det går för de andra. Ja, det går säkert jättebra i och med att vi vet att de står på prime spots. Vår team upplever leta efter smulor någon annanstans. Ja, vi får fan åka och titta istället. För nu gäller det att sätta den här bollen 07.50 började vi fiska. Då får vi fiska innan regnet kommer. Ja. Ja, liten. En gangster. En fin abborre på 30, strax under 30. Jag kommer inte mäta den här faktiskt för den kommer inte göra någon skillnad idag. Men jättefin. Ja, vad tror du om de andra lagen då, Stefan? Ja, jag tror att... De ligger och trängs, va? Jag tror de kommer att trängs lite faktiskt. Jag tror faktiskt att fler lag hamnar i samma vatten. Mm. Det kan bli värre där mycket. Det här är inget... Där! Det här är nog bättre. Det här är bättre. Det här är bättre. Är du med? Kommer här. Det här är en tank. Jo då! Andra kastet och vi har en riktig tank här. Åh, vad gött! Titta vilken abborre. Ja. Oj. Ska vi mäta den här? 46.
Hej då! 46 på Bite Obliques Blade Gig. Pope som släp. Klockrent nu på morgonen. Bra jobbat Team Sporting, en galet fin 46 cm abborre så här direkt på morgonen. Dagens första 40-plussare landad. Det här bådar för en spännande dag 2. Jag står på bergskanten här borta. Jag tugg varenda gång. Vad fan händer nu då? Nu sitter gäddan där kan jag säga. Nu blev det tvärstopp. Kolla här. Det är ingen liten gädda. Nej, han lossnar. Stackars. Okej. Vad fan händer nu? Nej. Det har hänt förut. förut. Länge eller? Nej, vad fan, det har hänt förr. Ta en borre sådär nu. Ja. Eller gäddan. Ah, jag har ju någonting på. Kugg. Jag vill bara säga det. Och den känns tung när jag släppte den. Nej. Svårt att göra mottag med det här. Satan vad tungt det var. Det var en stor fisk kan jag säga. Nu är det en bättre fisk. Jag kan ta havenbjörn. Ja men den var helt okej. Ja, det är inget monster. Men nu fick vi en lite bättre fisk. Jag vet inte, det är kanske en 38, 40 där någonstans. ...37. 37 ja. Prövar hulken. Wolf Creek. Det mindre jigg nu när de kanske inte är riktigt ultrastout. Gött. Nej, ingen stor. Är det inte det? Nej. Den är inte ens godkänd. Men vår första abborre. Hög på en Wolf Creek shad. Färgen hulken. Där. Ja, måste det ju vara. Om det inte är en gädda. Lite bättre i alla fall. Ja, det är nog en gädda. En gädda? Ja. Har du sett det? Nej, men det känns... Ja, kanske inte. Ja, en fet jävla abborre. Så jävla nice. Sög i sig den här. Rip Lucy Hulken. Gött. The incredible. How? The incredible. Fan, alltså jag blir så lycklig varje gång Röstan han visar var skåpet ska stå. Helt underbart. Det är 46 men de blir mig själv 47. Men en 46 i båten. Trodde faktiskt den var större. Den såg mycket större ut. Jag ska testa ett lite mindre bete. Som jag fick lite större fisk på igår. En näddriggad creeper eller krypet. Får vi se ifall han. De är försiktiga nämligen de som är här nu. Bättre fisk. Ja. Hov. Ja, det är bästa. Han var arg i alla fall. En gädd. Ja. Och alltid efter en gädda. Kom ihåg att kolla tafsen så att det inte är några märken i tafsen för det försämrar dem direkt. Nu hade jag turen att det inte var ett märke i den så då är det bara att fiska vidare. Ja, vi famlar i mörkret här lite. Men vi kämpar på helt enkelt. Det är det enda vi kan göra nu. Jobba och kämpa. Slita och släpa. Slita och släpa, det är våran melodi där. Jäkla piss. Ja, du har en på. Mm. Är du säker på att det är det? Ja, det är jag. 110. Det var en liten snipe. Snipes. Mm. Släpp jiggen. Hallå, farbror gädda. Släpp den. Jag är inte farbror, jag är liten. Jag är jätteliten.
tittar på dig med misstänksamt öga. Kan du snälla släppa i mig? Det tänker jag absolut göra. Jag tycker om dig. Nu släpper jag i dig. Hej då! Smågrabbarna i stöten. Vad det hugger på den. Viktiga grisar eller? Nej, den där var fin. Jag får inga fina. Nej. De verkar vara smågrabbar bara. Krokade en fel. Jag får bara gädda på näddgädd. Ja, det hugger lite sådana här 2-hektarsabborrar nu då. Men inte de här vi ska ha. Vi ska ha större. Kör vi en Nasibo Worm här från Bite Oblique på en näddskalle, 10 gram. Effektivt. Men nu ska vi försöka få upp en större. Oj! Hej då! Det är inga stora det här. Nej. Eller ja, den är ju jättefin den här också. Såklart. Den är 34. 34. Så jag tänker faktiskt att köra en kräfta. En yrkrav här för Bite Oblique. Och det jag gör det är att montera den på en swinghead. Och kräftan de flyter. Så när de drar över botten så ställer den sig så här. Ser det bara. Så blir han tök med abborre och mumma. Och så krokar dansken. Och så blir alla glada. Kanske lite bättre. Nej, det är samma size. Du är hit gubben. En till i 30-35 cm storleken. Jag hugger på varje kast nu. Det gäller bara att hitta de stora tanksen här nu. Ja, den här var 32 bara. Hoppa tillbaka. En bra start för Sporting, och tar vi en titt på dagens scoreboard kan vi se att de för tillfället leder. Både Team Sporting och Giganten har tagit en 46 cm abborre vardera, vilket är en otroligt bra start på dagen. Vi lägger lite fokus på tips och tricks och ser vad Björn och Jiggar.nu har att visa. Jag var tvungen att knyta om, så jag tänkte visa på hur jag gör när jag fiskar abborre. Jag har fluorkarbon. Det här fallet 0,44 ifrån Darts. Vi har en hel del gädda här, så att jag vill ha lite grövre fluorkarbon. När jag knyter på de här så gör jag dubbla grinner. Så en ögla. Och sen igenom öglan ett par gånger. Fukta lite så att det blir mindre friktion. Så gör jag samma sak med den andra linan som jag hade. Så. Därifrån ser de. Går de rakt ihop. Låser mot varandra. Klipper av korta bitarna som man vill ha så tight som möjligt. Så blir det en snygg skarv där. Kanske en 40-50 cm är lagom. Klippa av. Så har jag en liten twistlock beteslås som jag också sätter med en grinner. Så egna tafsar, snabbt, enkelt. Kan tillverka dem själv. Det är grymt. Nej. Nej, bättre. Nej, han sitter på tvärn. Han är ingen bättre. Han sitter helt... Eller? Nej. 32. Det är nog lite bättre, Björn. Ja. Kan vara... Ja, jag vet inte. Han är nog... 30. Jag tror det är nog mycket av detta är ju abborre, små abborre. Ja, antagligen. Den känns ännu bättre. Alltså, eller det är inte som din, men ja, detta kan faktiskt vara läge kanske hova. Alltså. Nej, det är en borre. Approved! Satan, höll på nästan hoppa ut. Men tada! En lanker. Den är en 35, 36, 37.
Jag är på en creeper från Asox Gear, tacklat med ett bite oblique nedhead. Kaosad sakta på botten, bara känner man. Ben 37, nice! Jag hoppas det är en abborre, den är bättre. Den är bättre. Om det är en abborre alltså. Nej, det kan inte vara något annat. Som den pika. Det är fan. Approved! Snyggt Röstan. Det är samma size som ungefär den jag fick. En 37 och något sånt. Men tredje fisken på pappret. Mycket bra Röstan. Fin krabat. Såg i sig en Nasebo worm från Bite of Bleak i sån här lite motoroilfärg. Riktigt fina. 36. Mm. Ja. Men det är ju en 6 Röstan. Ja. Det är nästan beast mode på den. Patrik, jag är lite nervös att man inte har varit här någon gång innan. Ja, utan att det är en helt ny sjö. Så då kör vi en riktig chansning. Min sjö vi vet håller bra fisk och uppenbarligen så var det fler som valde den här sjön då. Så något rätt i tänke hade vi väl. Är det bara smått eller? Ja. Nu får vi se vad det är. Nej, det fick vi inte. Där. Är den över 30? Det kan vara en 30 i alla fall. 31. Gött. Säkert en gädd. Känns så. Ja, men härligt. 32. Vi är snart uppe i 1 meter nu på 5 fiskar. Ja, nu har vi kommit fram till en spot mitt i sjön. Ett ganska stenigt parti med massor med fisk. Så här ska vi stå och nöta nu, för jag har sett stora fiskar på lodet. Och håll tummarna för oss nu att det nappar. Ja, gör det. Det behöver vi. Risk för stenfadäs här. Oh, nu högg den gädda. Skit också. Såna jävlar. Nej! Oj! Snabbt! Härligt! Åh, för fan! Nu vet vi att vi är på rätt ställe. Det var ju en sån vi ville ha. Fy fan så skönt. Var är mitt spö? Han får till 45. Har vi en liten pangare. Ska vi se vad han är. Han är ett godkänd, han är 33. Han är full med skräp så jag slänger i den här. Den där hoppas vi verkligen inte kommer vara med på pappret sen. Vart skrev du? Jag har inte skrivit den tror jag. Nähä. Ja, den här är bättre. Den här är bra. Jag tar den själv. Ja, det här var inte så bra. Titta vad som kommer med upp i hoven här. Och så den här då. Vill de också ha. Så jag tror den här är lite längre än de tidigare. 36 var den. 36. Simma tillbaka. Det är rart för mina beten idag då. Testa. Där. En till i 35 size skulle jag säga. Nej, det släppte den. Shit. Åh, där klev den på igen.
Den här var bättre. Nu drillade jag hem en fisk som kanske var, den kändes inte jättestor. Släppte precis vid båten. Då klev den här på istället. Det var ett bra byte kan jag säga. Det var ett riktigt bra byte. Vi ser hur lång den här är. En bit över 40 i alla fall. 44. En bättre fisk. Ja. Bättre fisk. Ja, inte så där. Tycker du så? Den är ju 36. Bättre? Nej. Nu börjar det hugga på i båtarna och Jiggar.nu skopar fisk här på morgontimmarna och landar även de en 46 cm abborre. Vilken härlig start! Grunden är lagd för en spännande tävling. Vi tar och kikar om det går lika bra för våra skåningar. De följde med upp. Ja. 3-4 abborre. Nu ser de på eklodet. Ja. Drillar du? Det var inget stöd. Inget stöd. Gör sitt hugg dock. Den är ju inte så jävla liten. Va? Nej fan, den är approved. Det var en bomba. Ja. Hovmästare. Ja, du säger. Ja. Jag sa ju att jag kunde hova. Var den Rib Lucy? Japp. Från Ace of Scare. I färgen Hulken. Det är den lite brun. Ja, det är dovsingen. Ja, det är det ju. Mäter du? Ja, 35. 35. Vi har fiskat i 2 timmar och har 4 godkända fiskar på pappret. 1 tank och 3 stycken som är helt okej. Kommer dock inte räcka för en vinst i abborrefemman. Men det är ändå en sån här lite härlig känsla. Det är ändå lite press man har på sig och man vill ju helst fylla papper och man vill fånga stora fiskar. Men det är inte lätt. Det är att ta sånt på beställning så det känns ändå bra nästan. Absolut. Har man fullt papper kan man alltid stegra uppåt. En riktigt bra grej att ha med sig ut i båten, det är en sån här rig wallet ifrån Dart. Där får det plats oerhört mycket grejer. Alltså allt du behöver till abborrfiske. Lekare, krokar, beteslås, extra vikter. Allt samlat på ett ställe. Helt kanon. Vi övergav den spotten som vi hade fått tips om. Så körde vi här och så såg vi några ekon på ekolodet men den verkar vara mest småfisk. Den är nog helt... En 30-fisk i alla fall. Ja, men det kanske vi fyller papper, Patrik, om det inte... hade vi gjort. Ja. Ja, jag hade chans att fylla pappret med 30 fiskar. Den här är bra. Oj. Oj. Inte tappar den då. Är det inte gädda? Nej, det här är en pangare. Oj, han bara går och stöter. Det här är en 45 där med. Har du fällt ut hoven? Det är lugnt. Vilken stor. En abborre, en stor abborre. Yes. Bra. Och den andra. Och pappret som räknas. Vad tog pangaren på? Han tog på en The Slug. På Ned? Ja, Ned. Han är faktiskt 46 får vi inte va? 46 centimeter. Perfekt. Bra Jonas. Hej då lille vän. Bra Jonas. Fan, nu är vi glada. Ja. Det här är abborrens favoritgodis. Det är färgen Hulken på Ace of Scare The Slug. Ett litet fjuttbete fångar så där stora fiskar. Det är helt... Ja, det är galet.
Jag kan berätta så här också. Fördelen med näddfisket, det är att du kan fånga fisk även när de är inaktiva med sådana här små fjuttar som bara studsar fram på botten. Så du kan, även att de inte är så himla sugna på att käka kanske en stor jigg eller något fiskliknande, så kan man få dem på sånt här. Ja. Bättre. Det är mindre det här. Bytt till en Bite Oblique skalle med en Wolf Creek med lite pimpet skirt. Fin abborre. Det är det. Det där ser bättre ut. Ja, det känns lite bättre. En fin fisk. Det är en bra abborre. Om det är en gädda. Nej då, det är borre. Snyggt! Tank. Tank. Den här är stor. Den här är stor. Om man ska drilla tanks. Det är bra att ha tankspö. Jag säger bara Lisa Rex. Krokar som en demon. Nu är Alex rullande för abo. Det blir ingen bättre. Ja. Den här är liten. De vill ha den här på morgonen. Nej, den kanske inte är så liten den här förresten. Wolf Creek chat. Snaskar Oj, kolla. Kolla, jaga vita. Ja, jag går ut, den är galen. Med pimpet med skirt som jag är väldigt förtjust i. På en Bite Oblique tungstenskalle. Ska vi mäta den här? Så har vi en här också. En fin 46a. Kolla vad vackra de är. Kolla. Tjocka, fina. De ena äter betesfiskarna. 42 är Anton. Det här är grejer det här. Det här är abborre. Nu börjar det verkligen hetta till. Mycket imponerande race av Team Sporting. Vi kan nu se i ställningen att de har en väldigt bekväm ledning i dagsläget, men samtliga båtar är på fisken och det har kommit upp ett gäng fina 45 plus abborrar redan. Team Jiggar.nu verkar även de ha nära till stor fisk medan vi pratar, så vi tar en titt i deras båt. Jag tror. Om de är där vi tror att... Ja! Punkargojan. Precis. Bob. Exoshad, punkargojan. Exoshad har varit helt magiskt kan jag säga idag. 39, nästan 40. Jag har en. Vi får se vad det är. Ja. Jag har en fisk. Ja. Jag vet inte om den är stor eller jag tror inte det. Jag tror den är liten. Nej. Den är liten. Vad har vi för resultat egentligen? Ingen aning. Nu ska vi se här. 45, 46. 39, 37, 36. 203 har vi. Det där känns bättre eller? Mm. Tycker jag. Ja, jag kan hova hela dagen så det gör inte mig någonting. Ja, den är nog riktigt bra. Såg bättre ut. Ja, den är ju 40 plus i alla fall, eller? Ja. Inte? Jag tror inte det. Okay. Nej. Men, kung alltså. 37. 35, 36, nej 38 är han. 35, ja 38. Mm. Ja, 1 centimeter. 2. Nu har vi Ja, 37 38, i botten. ja. Nu har vi 37, 38, 39. Har vi. De där 40 fiskarna vi behöver dock. Ja. Tänkte prova en ny jigg här från Westin, en Holotease. Den är samma form som en Shad Tease, slim, men den är helt ihålig. Ni ser här, den är helt sumpig. Men det som är lite fiffigt, det är det lilla hålet där. Där kan du sätta i en liten foambit och sånt där om du fiskar dropshot. Du kan även doppa den här lilla foambiten i en
är lite sån här luktegott som luktar härligt så det sipprar ut lite doft från den hela tiden. Och givetvis har den slåts både på ryggen och på magen om du vill köra offsetkrok. 1000 spänn på ett jiggar just nu ligger, alltså de skopar bara. Alltså i 45 centimeters klassen. Och vi står och provar lite beten och njuter av vädret. Ja, tillbaka till första stallet och det har inte hänt någonting överhuvudtaget. Jag är riktigt frustrerad just nu. Kan vi bära i dem var som helst? Vilka regler? Och då är reglerna hit. Jaha. Är det en 30 fisk? Nej. Det tror jag inte. Men en fisk. Jo men är nog fan är du. Kanske. 31. Jag tror det är en uppgradering. Fylla pappret heter det. Nej, det har jag gjort. Har du gjort det? Ja. Okej. Jag tror det var att fylla pappret det där nu. Jaha. Nej. Fan. Nej, det var fan. Nej. Nej. Det var... Du hade rätt. Ja. Jag är helt säker på att jag såg 5 här förut. Har du tagit bort någon? Ja, Tippex. Ja. Den är bättre. Den här är tung. Den här är riktigt stor, Håkan. Är det en fisk? Den är riktigt fin. Den är riktigt jävla fin. Är det en gädda? Nej, det är en stor jävla abborre. Ja, den är hyfsad i alla fall. Men det är ingen hyfsad. Den är ju jättefin. Ja, den är fin, men måste vara fin. Här såg vi inte på hela dagen igår. Nej, det behöver inte. 42 centimeter abborre. Jättefin. Men jag tror vi behöver större nu för att ta hem den här dagen. Nu får den här gå tillbaka och så får den hämta hit mormor och säga att vi är snälla som bara ska fotografera och titta på henne lite grann. Så, hej då. Fan vad gött, nu ska jag skriva. Ett tips också. När man fiskar gädda så kör man med ganska hård slivbroms på rullen. När man fiskar abborre så ska man inte göra det för de är så mjuka i munnen. Du ska ha så pass mycket så att du kan kroka fisken. Men sen när de börjar stånka så är det bra om de kan, istället för att de stånkar upp ett stort hål i läppen så tappar man dem. Helst nu när vi kör med så här grova spön. Det här är ett daiva-spö som den heter Vibe. Tar 5-25 gram, men det är ganska kralligt så att det dämpar inte stötarna så mycket. Då är det extra viktigt med den här slivbromsen. Nej, det är en vanlig. 42, 46, 44, 42. Ja, det minsta är fortfarande 36. Så det... Ja, vi är 3,40. 4,40. 4 över 40 har vi. Ja, då har vi nog... Vadå? Snacka skit. Vi båtflipper lige en 40-plusser. Wolf Creek igen. Skørtet jig. Danskens Pimp Special. Jag älskar det här med skört på mina jiggar. Nu har vi en topp 5 med 5 over 40 i alla fall. Så mycket vet jag. Den här är... Det är lång. Ja, den är 40... 47 nästan. Ja, ska vi se. Det är 47 va? En morgon 47 till danske mannen. En ny toppfisk för dagen och Sporting har nu alla sina topp 5-abborrar över 40 centimeter. Ska någon kunna utmana dem med detta resultat? Nu är det abborrfisken när det är som bäst.
ligger inte riktigt på samma ställe nu. Nej, den flyttar sig neråt. Neråt? Och ditåt. Och så är sten, jag tycker nu ligger de närmare. Sten där man låg mer till höger tidigare. Drar de då eller? Ibland. Okej. Vad var det? Gädda? Ja. Vad gjorde du nu, Björn? Fråga. Alltså, det går ju av. Jag förstår inte vad du gör. Det är helt sinnes. Nu ska jag se vad jag har på min tredje rulle. Bra fisk. Hur bra har jag ingen aning. Det känns en gädda eller? Nej, det är bra abborre. Tycker du? Nu kommer han. Åh, kung. Den här är lång. Eller? Den såg bättre ut. Ja, inte så farligt. 42. Ja, 42. Det är extremt viktigt i sådana här sjöar att man hittar strukturer, kanske ett djuphål, man kanske kan se uppsamling av betesfisk och sånt. Och så lägger man en waypoint på sitt ekolod om man har ett kartplotter till exempel, alltså en markering att här fångar vi fisk, här var en djuphåla, här var betesfisk, här var stenar. Så har du inget kartplotter och har en liten sån här över så är det verkligen investeras. Man har väldigt, väldigt nytta av det. Ja, det här känns ju inget kul nu alltså. Först det stället. Ny plats, nya möjligheter. Ja, men jag bara menar det är snart. Alltså vi har ju en liten... Men då ska du aldrig glömma lilla vän att då är det ju ett helt avsnitt. Ja, det är klart. Och jag bara menar det allt kan ändras. Jag menar inför rapporteringen så känns nej, det ligger ju sist. Ja. Men det är, som sagt, det är bara halvtid. Vi har några byten. Sätter in våra toppspelare. Sen vänder vi på denna matchen. Tror jag. Oj. HV är att... Nej, det är gädda det här. Tyvärr. Springer in i håven. Fiskar vidare. Försöker få upp den här ganska fort. Ja. Skrik för att skrämma Ova. Vet inte om du ser det. När vi pratar om det här med gäddor som var på tafsen här. Där är märken. Så blir det när gäddor har varit på. Det räcker med att de nuddar det så är det kört. Har du gädda på också? Nej, jag tror det här är abborre. Jodå. Nu kommer en uppgradering i alla fall. Ah? Körde du upp i frivattnet här eller? Ja, jag kastade ut och så sjönk den aldrig. De är på väg in nu. Lunchtid. 33. 33 centimeters på en Wolf Creek Shad i Hulken. Tog i droppet. Får se ifall det kommer igång någonting. Nu är all betesfisk borta, jag förstår inte varför. Vi har fått 3 hyfsade fiskar som ja, det är riktigt fina abborrar där. Så vi känner ju att vi har absolut chansen nu. Men det gäller att nita upp 2 till över 40. Det måste vi ändå ha. Och helst högre 40. Helst 46-47. Vi vet ju inte vilket försprång de andra har. I och med att de var ute en timme innan oss på den här sjön. Precis. Inget ljug. Nej, det är inget ljug. Det här är en riktig stång. Vad han stånkar. Ta det lugnt. Han är kanske störst idag. Nej, men det är han inte. Han är i alla fall en på pappret. Den kändes betydligt större än vad den var. Men den här är godkänd i tävlingssammanhang. Hoppas vi. 39 va? Vad är det? Det är bra. Äntligen. Fullt papper. 39 centimeter, nästan 40. Det är en fin abborre.
Jag är också 39, nästan 40. Ja, det är du. Nu får du gå tillbaka, lille vän. Här ska du få återse friheten. Ut och jaga löja med dig. Hejdå! Nu är det morgonrallyt, det är över nu. Nu kommer det vanligt fiske igen. Jag tror också att de andra båtarna har haft riktigt bra morgonfiske. Det var en sån morgon. Det har ju varit 1030 lufttryck såg jag på morgonen. Och det får ju borren att stiga och bli aktiv. Så att jag både tror och hoppas att de har haft bra överallt. Kanske lite mindre bra. Ja, men bra men linda bra. De får haft jättebra, men gärna någon centimeter kortare än våra. Då är vi jätteglada. Ja, det är kul om det kommer upp fina fiskar, det är ju roligt. Här är en Strike Pro Cranky X, den lite större djupgående varianten. I en riktigt het färg här, Dofsingen. Kommer vi dra stor på nu tror jag. Den går ner på 3,5 meter ungefär. Om man vevar ner den. Kolla, du måste filma det där. Du måste filma det där. Hur fan. Vad de jagar. Vad de jagar, det är galet. Shit alltså vad de jagar. Det är augusti här uppe i Norrland, men det är en kallfront som har kommit. Så vi hade 2 grader i morse och det är så kallt är det just nu. Vad har vi? 10 grader kanske? 11? Max. Men det är kul fiske i alla fall för en av oss i båten. Ja, det är kul när det hugger. Ja. Jag har mest haft linbrott på linbrott på linbrott på linbrott på linbrott. Jag kan hålla på sådär 20 minuter så förstår ni ungefär hur många gånger jag knyter om idag. Ja, det måste vara något typ av rekord. Ja, det är det sjukaste jag varit med om. Det där måste vara upp. Ja. Nu är det bättre. Är det en abborren eller en gädda? Måste vara en gädda. Ja, gädda. Eller så är det gädda. Fasen! Där kommer slämgurkan upp. Det är du som har bitit av alla mina grejer. Tack så mycket. Ger du mig in där då? Orangea. Vilken då? Bob. Yes. Jag har fått släppa slowbromsen lite lös. Det är en abborre, stor jävel. Yes! Fan, det är en kloss. Det är en kloss. Det är en kloss. 46, 47, 48 ja. 48 centimeter. Ja, det är en tank ju. Ja, det är det. 48 centimeter perch. Fantastiskt, den är tjock som en gris. Alltså det är ju 1300 abborre i alla fall. Fantastiskt fin. Sög in en shadtease punkargojan med en tungstens footballhead 20 gram och klucka i grejerna. Helt underbart. Ska vi få släppa tillbaka den stackaren. Våra kära skåningar bjuder på ännu en fantastisk fisk och en ny toppfisk för dagen. Vill ni tittare uppleva sånt här fiske och lämna över det i ett bra skick till kommande generationer, gör då som samtliga involverade i Abborrfemman och gå med i Sportfiskarna idag. Det är en organisation som hjälper våra svenska vatten. Ditt självklara stöd gör skillnad. Vi har 2 frenetiska fiskare bredvid oss här. Som byter beten och allting hela tiden och vevar satan i gatan fort. Eller så är det låg utväxling på luren. Det ska väl bli roligt att se hur det har gått för alla. Ja. En sak är säkert som jag tycker är skönt. Vi har fyllt pappret till lunch. Ja, men det har vi gjort. Det är Karl det. Eventuellt hovning här. Fisk och säger inte ett dugg. Yes! Så jävla bra Karl.
De är inte så jättestora ändå, men det är en 38. En Stanley Stickleback fiskade i frivatten. Jag släppte ner och blev lodet och se hur fort den sjönk. Och 7 sekunder så var den nere på 5 meter. Och då började jag veva. Pang, så satt han där. Ja, nu har vi tagit en lite längre förflyttning. Vi såg att giganten lämnade sin fläck som de hade fiskat på hela förmiddagen. Och då tänkte vi, då åker vi och kollar vad de har glömt kvar här. Och så, då har Böjda visst tänkt samma sak. De ligger också här. Släpar den ned eller? Nu nappar det igen. Nu, nej. Neråt till. Ja, där nere. Nu, nej. Nappar hela tiden. Tappar precis en riktigt stor abborre på Nedhead. Nasibo worm. Han bara gick där. Donk. Helt galet. Fan vilken fisk det där var. Ja, men skit i den. Ta en ny. Så bara, vad fan. Var det långt nu? Ja, långt. Är de igång och hovar igen där borta? Ja. Nu? Nej, den är inte stor. Smått. Den här är inte stor. Men den där, nu ser du vart det är. Hårdkant va? Ja. Lite bättre men ingen bra. Ja, ni undrar säkert vad det är jag håller på att fiska med här. Så jag tänker berätta lite om min utrustning jag har. Jag kör Lizard X för BFT. Deras multispö är 7,3 fod och 10-35 gram. Det är ett medium heavy. Väger bara runt 100 gram. Galet snygge och kastar till månen. Och jag kör Orbus MGX Extreme-rullarna. Har jag kört nu, ja det är 4. eller 5. år. Jag har kört dem på samtliga tävlingar. Allt från Arbor 5 till Pertsbro till allting. Det är bara grejer, det får alltid funka. Supergrejer som funkar. Checka in dem här, finns i alla Jet5-butikerna. Det är grejer det. Ja, den här är nog lite bättre. Nej, det var det inte. Den var stark. Efter en liten dödperiod fick vi en abborre igen. Den gått på en creeper, eller krypet. Jättefin färg. Neddar den längs med botten. Det brukar funka jättebra när det är trögt. Ska få simma tillbaka snabbt här, ska vi ta en till. Hej då! Åh, nu har Stefan fisk igen. Jag bytte till Netrig. Jag kände liksom att den här var inte så stor. Eller stor, allting är ju. Det var ingen tank. Men igen det här, när fisken är segt. Här har jag Esox Gears nya Creepet, Net Creeper, eller Krypet som man säger på svenska. Rigget på en 10 gram Spider Bleak netskalle. Och så bara ned till botten. Så är det bara gäller om att studsa och hålla stilla. Får man fina fiskar. Fisket verkar ha lugnat ner sig lite i båtarna och vi närmar oss lunchrapport. Ska någon lyckas avsluta episoden med en stor fisk och säkra en bra start inför nästa episod? En bättre. Ja, jag tror det. Så stånkig. Ja, det måste vara bättre fisk. Stånka är bra. Ja, den är riktigt stor. Det är PB för dig kan jag säga. Lugnare, ta en lugn. Pers! Där satt det. Jag har väntat länge på den där idag. Det är en 1300 typ. Tog på en Pigster i Punkagojan. Nytt PB! Nu ska vi se hur lång hon är. 48. Ja, inte riktigt. 47 med munnen stängd.
PB och allt. Grattis. Tack så mycket. Kära vapenbroder. Va? Är du på lite bättre humör nu? Nu är jag på bättre humör. Men jag har varit på bra humör hela tiden, men lite så här utmattad och så här bedrövad kanske, men ändå på gott humör. Ja, det är nice. Ja, nu har vi fått sällskap av giganten också. Man kan väl säga att det är inte bara jag som verkar ha otur idag. Jag spolar på och de spolar av. Nya sätt att spola av lina från rullen och sätta den runt elmotorn. Ja. Har ingen spall kvar. Ja, det var mitt. Jag hotade ju där bara. När jag skulle hova. Ja, det var mitt. Ja, som du har fått låna av mig. Ja. Intermezzo. Först mular han sitt eget, sen tar han mitt och hotar i det. Jag inte tänker... Och nu fiskar man mitt spall. My God. Nej, jag hovade ju och höll på att mecka där bak. Så jag slängde ju bara mitt spall här vid sidan om. Då ska jag berätta för er där hemma hur detta här händelseförloppet har varit. För ni har nog undrat lite grann. Jag snaskar på en tank. Röstaren hovar den. Sen har han bara slängt spalt där och sen fastnar linan i... Och det ska tilläggas, det är mitt spall. Lägger linan i... Eller så fastnar linan i vår elmotor och bara hör... Och sen flyger det spalt all världens väg. Och nu har vi blivit av med det. Jag vaskade ju, men man får ju offra lite till sjön också liksom. Man kan inte bara ta. Alltså, du kunde ju vaska dina egna grejer. Ja, jag är väl inte dum. Va? Jag är ju inte dum. Nej. Det var ju du som fick ju abborren. Ja, han blev lite avundsjuk för jag fick en rätt fin pris. Ja, tänkte att den jävlan ska inte ha 2 spall. Optimala tävlingspartner. Ja, vi mottävlar med varandra. Ja, sista kastet innan lunch. Det här är lite spännande. Antingen har de mörkat som fan eller så... Eller så är det jäkligt svårt idag. Ja. Men det stämde ju ganska bra med det som var igår också. Ja. Att det är inte bara. Planen blir väl som sagt att ligga kvar här. Ja. Och vänta in de stora. Ja. Helt enkelt. För Det rör sig ju större fisk i området. Här. Jag Ja, hade på en i morse. Ja, och jag så... känt större. Jag kände jag nu precis att det var någonting som var lite större. Ja. Nu äter vi lite mat. Det var det. Ja, han är liten va? Ja, han är inte jätte... Men han är 40. Kanske. Nej. Jo, för fan. Han är fin. Stånkar han? Ja, den här är jättefin. Han är stånk. Oh! Nej. Det är lille jävla fjam. Den här lilla kämpade så jäkla hårt. Vi har ju fått 3 jättebra fiskar. De är bra. Och sen har vi fått en hyfsad där på 39. Men vi har en 33 och den måste bort. Och vi kommer inte ligga speciellt bra till på det här. Utan jag tror vi tyvärr kommer vara nummer 5 idag. Ja, jag tror också vi kommer vara vara sist. Vi är alltså sist på det här. Men ja du Jonas, nu får vi verkligen visa att vi kan vända på det här. Vi får se hur det ser ut på lunchrapporten. Japp, får vi göra. Och fatta beslut efter det. Ja. Ja, då är vi... Förmiddagen är klar. Förmiddagen är klar. Färdigfiskat för förmiddagen. Vi är ganska nöjda. Vi hade ett superrally. Ja. Och med otroligt fiske. Med det är galet. bland det bästa jag upplevt i mitt liv måste jag säga. Ja, det var helt fantastiskt. Men det var kort. Det var kort. En halvtimme sen var det över. Ja, nu får vi slita för fiskarna. Men jag tror att vi ligger bra till. Vi ligger bra till. Ja, det är det sista kastet innan rapportering. Jajamensan. Får vi se hur det går för alla. Jajamän. Make this one count as well. Ja, Bättre. ingen aning. Men det känns... Inte igen! Får du knyta av?
jag träffat på 70 000 gäddor idag. Där får jag bara för att jag hånar ut giganten. Gud, det straffar somliga direkt har jag hört. Ja, så kan det vara Björn. Må Poseidon vara med dig nästa gång. Men nu är det dags att sammanställa denna förmiddag. Som vi kan se så håller Team Sporting sin ledning med sina fantastiska fiskar, tätt följt av Jiggar.nu. På tredje plats finner vi Team Upplev som lyckades passera giganten med endast 2 centimeter. Men många av teamen har fina fiskar på topp och fortsätter det så under eftermiddagen så kan resultatet vända fort. Oj. Oj, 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 oj. Oj. Vi ligger sist. Lag 4 det är vi. Och sen är det lag 5. Har 38 som störst. Så det är, jag tror det är Böjda som ligger sist. Vi är näst sist som vi gissar. Lag 3, 205 och det är vi det. Vi är trea på bollen. Ja. Lag 2. Det är vi Det det. är vi det. Lag 1, 225. Vi leder igen. Ska vi fan hålla det här. Lag 2 blir ju giftiga för de har 47, 46, 45, 42 och en 39. Den 39 kommer de ju byta ut. Och då kommer de öka rejält. Vi behöver en fisk i eftermiddag. Ja, den ska vara 48 eller större. Ja. Ja, vi behöver helt klart hitta bättre fisk. 450 fiskar så är det klart sen. Ja. Ja, men det var kul. Ja, spännande. Tycker ändå vi har fiskat rätt bra. Det är bara den här sizen. Träffa på några tankar alltså. Uff, bra, det blir tufft. Ja, det blir spännande. Det blir spännande och tufft i nästa. Vi måste ju som sagt vara 2,25 räcker ju inte nu. Så vi hoppas på 2,30 då, som jag förutspådde. Ja, precis. Ja. Jag tror du ligger toppen. Jag vet inte, jag tror kanske att Jiggar där uppe. Jiggar eller Sporting tror jag. Missa inte nästa avsnitt för då toksnaskar vi. Då ska vi försöka jaga ikapp Det gör vi. de som leder. Det gör vi gubbe. Nu kör vi. Yes. Glöm inte att visa produktionen lite kärlek genom att gilla och prenumerera samt dela Abborrfemman för dina vänner. Jag heter Lubbe Pyttel och vi ses i nästa avsnitt.